Jagande, och så ser vi Simon Gustafsson som går lite långt ut där igen. Simon håller i där, får han dra ut på rakan och mitt emellan. De kommer ju då en ny ledare i den svarta Saaben, och så roar Max Nordström på ytter. Simon Gustafsson och Max Nordström fightas fortfarande! Men Adam Hagström har fått sig lite problem nu. Hampus Hagrid från Vara mot Klubb. Densiteten. Och Felix Bergen in mot Chicago kommer Elias Anderberg. Och Elias Anderberg. Åh! Oh, för här kommer han då, Gurra Westerlund, upp i ledningen.
Reuter där borta och den försvinner i en bil. Och så ser vi Stange vid Stange, det är en grym körning där borta. Han kommer ut som nummer två! Slangen vid Stange upp på andra platsen. I ledningen så har vi Ricky Turner och Slangen vid Stange inne i chikanen. Han hade lite problem förra gången. Det fick gått igenom Volkenberg. Han har fortfarande förningen där framme. Rasmus Järnberg före då Tobias Reine eller till från regeringen. Där går den en klocka. Den där kändes för Filip Gudson. Den tog tvärning till kort. Han kommer inte direkt att passera för det måste ha känts oerhört mycket. Rasmus Järnberg vinner före då Tobias Reine. Vi har William och en Jonathan Knutsson som utmanar och Knutsson tar sig upp på andra plats. Men Knutsson kommer att missa chikanen fullständigt. Det där var ju den här. Mattias Sönderborg ligger där. Och så ser vi Edvin Eriksson prova få gå långt ut där och så är det aldrig sikt. Kommer Edvin Eriksson flytter. Oj, han tappar kontrollen fullständigt i Edvin Eriksson. Och det blir avvisning som tar hem i tillbryt. Det kändes som att den kändes bra. Och så kommer Leo Karlsson också blanda sig i det. Anders Svensson får stått där borta. Ut på sista varvet Felix Karlsson. Konfetti och flyger fortfarande nere på rakarna till vårdagens prisutdelning. Jesper Thorn. Oh,
Emil Månsson och Oskar Jansson. Jansson krigar emot en A-final. Ja, Jansson provar att gå på innen. Jansson provar att gå på innen. Han kommer in på innen på Emil Bondesson. Han är på innen på Emil Bondesson. Han går tillbaka. Och det är får alltså hit segern för tveksamt om det kommer att räcka till A-final. Jesper Tång och missar. Shit, han fastnar rätt ut i sandbålan, Jesper Tång. Anton Nilsson, den är så mycket synd, för han hade ju då massor med pengar. Och i släppräktarten Anton Nilsson snabba, så kommer han som det vill inte. Men Anton Nilsson som det vill inte. Edwin Eriksson som är först i mig. Är det då som det vill inte. Och sen har vi pointen, en jättekörning av Abbe Hysing. Hysing är uppe då på andra plats. Och Anton Nilsson kommer att rulla där borta. Han gör då två varv. Två varv dagens rullning än så länge. Anton Nilsson vände så mycket synd, för han hade ju då massor med peng. Vi har Hans Reuter, Ricky Dörner, Mikael Arsson.
fightas rejält bakom. Och vi ser bara Christer Larsson, han är som ute på en smekbana där han glider igenom Molkomböjen. Han bor ju själv också i Molkom, så han var nästan hemma där och hände i svängen. Christer Larsson kom och kom och Anders Avelin från Dennis Gammaren i ledningen av kampen om andra platsen. Christer Larsson har avgjort den här final i veteranklassen NDK Masters 2018. Aldrig att ha korrigerat individuellt misstag. Det är en kallad för marginella fel. Det är inte helt omöjligt. Men i ledningen så är det... Vi ser Christer Larsson, målflaggen ute, redet från Målkvarn kommer ner från backen. Han kommer ta en episk seger, 2006 från frontmästa möte, seger i Norge, men som första svensk. Racing på fjärde femma Micke Larsson, Jämtlands båtklubb, och det är så att Hans Reuter får alltså en svart flagg, och därför kommer att bli sexa i A-finalen för veteranen. Bors MC Opel Speed Proning vinner NGK Master 2018. Såg ni vad vi var? Han var på tak och hoppade. Ge en stor varm applåd alla i publiken, Christer Larsson! Fantastisk körning, han tog starten från spår nummer 6. Som till och med Daniel Wall valde igår. Vi ser nu när vi tittar ner på plats. Gången kommer till 2018, juniorens final! Och det är Wilmer Westring som är snabbast i väg! Wilmer Westring! Och så kommer han att Wilmer från MK Kinda in i första böj! Han kommer igen i första böj, färre vill då! Jo! Yeah! Appelsenner upp på andra plats! Ole Andrist! Salt blir kvar på kurserna. I ledningen då har vi Wilmer Westring för Hampus Enner på en tredje plats. Filip Reuter, fyra Dennis Gubbelsson, femma Felix Karlsson, Wilmer Westring från MK Kina. Och vi har Hampus Lennert på andra platsen. Trea är då Dennis Gubbelsson nu, så tar vi sig vid Filip Reuter. Reuter bara ryka rejält borta. Men in leder med Wilmer Westring. Och Hampus Gubbelsson har åkt otroligt fort innan han ska, och Hampus Enner orkar hålla emot det. Vi vet att Hampus Enner har en svag punkt och den är nere i målböjen när han blev omdygd.
väl Kim Fredriksson förra året på vårdtävling här i Karlstad. Och när Hampus är i ledningen före Dennis Gubesson. Gubesson är i till Dennis Gubensson ifrån Kristianstad. Och vi ser att Felix Karlsson tar sig upp på en tredje plats från Ringholms Racing-klubb. Här kommer han, Dennis Gubensson kommer igen. Gubensson är ingen inte riktigt med på gruspartiet, men ner mot vardagen är han oerhört snabb och Filip Reuter bryter av finalen och rullar ut mycket snyggt av Reuter där ut utanför. Nu ska vi se, Gubensson ska få en ny chans, han går långt ut där och tar han på sen, har ledningen och kommer fram och målflaggen är framme på en kom alltså 2018. Det är han som är riktigt rätt mot den före då, det är Gubensson som fick han där. Filip Reuter, mina damer och herrar, det är dags för att lämna anbud också i en fysutdelning.